Ja, då är vi igång den här kvällen. Pucken till Emma Forsgren. Forsgren som ju... Stavrovski får fram den där passningen som är bra. Och Fischer med försöket och sen är det mål. Och så Weng Järmundsson som inte kommer till avslut första gången kanske här istället. Och då är det kvitterat. Inget mål då. Den här säsongen har de gjort två mål mot just SD. Vi ser här. Ja, då är det hemmalaget som får jaga. Och där sitter då 2-2. Ja, det dröjde inte särskilt länge. Ja, här leder det till en bra chans och det blir mål. Det är Nicole Hall som sätter dit den. Direkt efter den där teckningen. Gabby Jones vinner den här nu till Rogi. Rogi får chansen och mål! Naomi Rogi sätter det 3-3. Ja, de kan också göra mål nästan direkt efter en lyckade. Och då har vi inte så många sekunder kvar på den här tredje perioden. Och där har vi förlängning som väntar. Hall. Visar den som smiter utanför. Pass på ett andra hållet. Där kommer DeMail. Tar sig fram. DeMail kommer till skott och gör mål också. Och det är SD som avgör detta. Och får med sig extra poängen. Och det är tjej DeMail.